Återigen varmt välkomna till en intervju med Erik Norell. Erik som idag är 85 år, före detta kriminalinspektör under den tid som Doris Hopp hade sina verksamheter i Stockholm, 70-76. Och Erik är ju en av de personerna som direkt har sett och lyssnat på det som skedde med bordellaffären som sen blev ganska stor, som också blev ganska stor i riksdagen, där bland annat Torbjörn Fälldin och Olof Palme hade en del att diskutera. Och sen vet vi inte riktigt hur pass mycket delaktiga Olof Palme och Torbjörn Fälldin var i den här bordellaffären. Men deras namn har ju figurerat, och därav att vi har samtal även idag med Erik Norell. Erik som då har spanat på Doris Hopp. Men jag har också fått höra att det finns en annan grupp som har spanat på nästan samma personer. Och vi ska komma tillbaka till det. Idag ska vi också kika lite grann på Leif G.W. Persson. Och vi ska prata lite grann om Lisbeth Palme. Det är ju affärer som kommer lite senare, men och var Palme en rysk spion är också en fråga som dyker upp ibland tittarfrågorna. Så att alla de frågorna som kommer här nu runt omkring bordellaffären och kanske en bit framåt i tiden kommer vi att ställa till Erik Norell. Välkommen Erik! Tack! Du har ju fått ganska mycket positiv reaktion efter förra delen, vår del 1. Hur känns det? Ja, det känns naturligtvis väldigt bra. Det är skamligt att en rättsstat, en demokrati, inte kan utreda till punkt och pricka hur landets statsminister kan gå och bli mördad en sen. Vad var det nu? Det var novembernatt, va? Vem menar du? Olof Palme då? Februari 1986. Ja. Mm. Och utredningen har aldrig någonsin gått ett steg framåt, utan den har först tagit ett steg framåt och två steg bakåt. Mm. Beroende på vem som har pratat och vem som har fört utredningen just för det tillfället. Ja, just det. Jag har en känsla av att det aldrig har varit ett seriöst försök att ens utreda vad var det egentligen som hände. Mm. Mm. Vi ska återkomma till Palmeutredningen också, men först ska vi gå tillbaka och göra en liten rekapitulering över det som hände. Du var ju en av de personerna, en av få personer som sysslade med spaning mot bordellaffären kan man väl säga. Doris Hopps glädjeflickor som var aktiva bland annat på Sheraton Hotel i Stockholm och även på Rydamsgatan 6 i Stockholm. Har du några funderingar med någonting som du tycker vi skulle ta upp innan vi går in och diskutera de här frågorna? Nej, egentligen inte. Nej. Mm. Därför att du sitter ju på en lista med namn som du har utomlands. En lista, vad är det för en lista du sitter på? Ja, det är i allra högsta grad en lista som har tillkommit genom att vi har skrivit själva. Vi hade ju hjälp utav två unga tjejer. Vi kom underfund om Nisse och jag att vi grejer inte det här ensamma. Vi måste ha hjälp att lyssna om banden och att skriva ut stödpunkter för vad som skulle med på den här så kallade listan eller inte. Den ena heter Maud Westermark, den andra Eva Pramell. De lyssnade av alla band och skrev stödpunkter från varje band om vad de skulle trycka på när de pratade med oss. Är det här viktigt eller är det något annat som är viktigare? Det är den lista du förmodligen åsyftar.
Det är alltså en lista som vi har gjort själva. Den listan innehåller den namnen på alla som begagnade sig av bordellerna i Stockholm som arrangerades av Doris Hopp. Ni lyssnade ju av trafik också. Jag vet ju inte hur pass lagligt det var att lyssna av det, men förra programmet vi pratade i och om, när vi diskuterade, så sa du själv att viss avlyssning inte var helt korrekt, men den fanns ändå. Fattade jag inte riktigt vad du sa. Sista avlyssningen. Du hade ju vissa avlyssningar som man inte fick lov att göra rent formellt, juridiskt, som ändå gjordes. Ni har ju haft ganska mycket avlyssningar både på högre tjänstemän och politiker. Ni hade ju militärer, ni hade företagare och liknande. Fick ni alltid lov att göra de här avlyssningarna eller gjorde ni någonting själva som inte var reglerat? Ja, vi kan väl säga så här att jag kastade fram förslaget med glimten i ögat till min patrullkollega Nisse Jörnsten. Jag sa att vi lägger på en telefonavlyssning på henne. På Doris Hopp. På Doris Hopp. Och hans motfråga var, kan du det? Nej, men jag har de grejer som behövs, sa jag. Det var nämligen så att jag kände en kille på Televerket och han hade kommit med en massa pryttlar och det ena med det tredje som linjearbetarna eller de som installerade telefoner använde sig av när de satt i trappuppgången och fixade och donade. Ja, men då gör vi så här, sa Nisse, då går vi upp till Säpo, för de kan. Så får de lära oss hur vi gör. Så vi gick upp till Säpo och de var beredvilliga och hjälpte oss med hur tekniken skulle fungera. Det var väldigt enkelt i och för sig. Fortfarande lika enkelt idag. Fortfarande lika enkelt idag, år 2023. Ja, det går naturligtvis att göra någonting åt det så att det blir avlyssningssäkert, men det är en stor apparat, en stor apparat som dessutom förmodligen kostar massor med pengar. Men ni fick alltså den här kontakten mellan er som var inom polisen, du var ju kriminalinspektör, det är en viss skillnad mot polisinspektör. Om jag har förstått allting rätt så är kriminalinspektör människor som inte springer runt i uniform, men det gör däremot polisinspektör. Är det rätt Ja, det är uppfattat? riktigt. Okej. Och vad är det mer för skillnad på en kriminalinspektör i relation till en polisinspektör? Egentligen ingen skillnad alls. Vi är samma personer i båda uniformerna eller i båda kläderna. Får jag Det är fråga väl dig? möjligtvis så att kriminalinspektören följer ett ärende i ett senare skede. Polisinspektören kommer in till krim med busen och rapporterar av vad nämnde buse har gjort. Kriminalinspektören får ta tag i det här pappret, läsa igenom vad som står och så får han gå upp på sex trappor, eller möjligen sju trappor, där den här busen då sitter i en cell. Delge honom misstanke om det brott som han är misstänkt för. Och sen får man gå ner eller tar man telefonen på rummet och ringer till jourhavande åklagare. Drar ärendet rakt upp och ner. Vill du anhålla eller ska jag släppa honom? Och har jag gjort ett bra jobb när jag rekapitulerar ärendet för honom så får jag honom anhållen. Har jag gjort ett dåligt jobb så blir det ingen anhållande. Men någon större skillnad mellan polisinspektör och kriminalinspektör är det inte. Om vi tittar tillbaka, om vi tittar tillbaka till 1900, slutet på 60-talet och fram till 1976 till exempel, när det briserar med bordellaffären och Doris Hopp och politiker som köper prostitutionstjänster av Doris Hopp. Fanns det, om jag ska förstå det rätt,
Det fanns ingen skottsäker vägg mellan den vanliga polisen och Säpo. Ni kunde ju bara kliva upp till Säpo, sa du. Och sen så fick ni hjälp med avlyssningsapparatur och teknik eller metoder. Idag, är det någon skillnad idag mellan Säpo och den vanliga polisen? Eller är det så? Vet ej, har inte varit uppe och sett på åratal. Det fanns på den tiden när jag jobbade så fanns det ingen skottsäker vägg emellan ingången och lokaliteterna inne på Säpo. Men så Utan då man hade ni tog sig. bra kontakt med Säpo-killar? Ja, jag menar det är samma poliser där också. Det är ingen skillnad på oss. Enda skillnaden är väl att Säpo-killen har lite bättre betalt än vanliga polisen. Men i stort sett så är vi samma killar med samma utbildning. Vi har läst lika mycket juridik allihopa. De ska alltså i princip kunna lika mycket juridik oavsett vad det gäller för ärende. Och det påstår jag att det kan vi nog också. Ingen är bättre eller sämre än någon annan. Om jag frågar så här då, ni hade ju kontakt med Säpo, kunde ni få information från Säpo också om de också hade kikat på höga politiker som köpte tjänster av de här bordellmamman Doris Hopp? För vad jag säger här också, det är ju att många utav Doris Hopps arbetare, glädjeflickor, de hade ju också bakgrund från bland annat Polen. Och deras, vad ska man kalla det för, hemliga polis. Ett sätt att få fram uppgifter från svenska politiker, företagare, kanske åklagare och företagare överlag, stora företagsledare som jag har fått namn på, som köpte tjänster nere hos Doris Hopp. Om jag säger så, skulle du på din lista som du har gömt utomlands, finns det höga politiker med på den listan som man har nämnt i sammanhang men aldrig fått bekräftat? Ja, nu ställer du en fråga som är väldigt sent ställd, men ja, det fanns höga politiker med på den listan. Har du tappat förtroende för vissa av de här politikerna som du hade ett gott förtroende till innan du såg att de här politikerna helt plötsligt köpte prostitutionstjänster? Jag var väl inte tillräckligt intresserad av politik för att ha speciellt förtroende för någon. Men hade det nu varit så, så hade jag kanske varit. Är du överraskad över att hitta några av de här namnen som ni har avlyssnat, som ni har sett agera i prostitutionshärvan här, bordellaffären 70-76. Är det några namn du är väldigt överraskad över att ha lyssnat på eller sett? Den enda som överraskade mig ganska ordentligt när det kom fram vem han var. Han var överste i armén och sekundchef till och från. Han var inte hela tiden, men till och från var han sekundchef på K1 i Stockholm. Om jag nämner dig, där fanns ju en regering Palme och en regering Fälldin. Fanns det hos regeringen Palme och regeringen Fälldin klara indikationer på att ni har hittat politiker från deras respektive regeringar i den här listan som du har och som ni har avlyssnat? Vi är så många som har lyssnat på det här och känt igen Palmes röst. Och hört namnen nämnas av Doris Hopp i sitt samtal med andra där tjejerna. Att nu har Palme ringt igen, han ska ha det och det och det. Så att så har vi ju lärt känna alltihopa. Hur var det med Fälldin? Fanns överhuvudtaget aldrig på några band. Aldrig någonsin.
Så då hade Torbjörn Fälldin rätt när han står i riksdagen och säger att när man då har hittat hans namn på de här listorna som har kommit till exempel från Carl Persson, Nej, det där var nog en liten missuppfattning. Det han pratar om det är ju den lista som Leif GW Persson gick upp till. Det måste ha varit Palme han gick upp till, där han beskrev Lennart Geijer som en säkerhetschef på grund av att han hölls med vackra damer. Om jag säger så, om inte Torbjörn Fälldin var delaktig i de här affärerna med Doris Hopp, om vi säger att han är helt oskyldig, fanns det någon annan i regeringen Fälldin som tog över efter Palme? Fanns det några namn från regeringen Fälldin på listan över de som har köpt tjänster av bordellmamman, prostituerade? Inte som jag kan komma på precis just nu. Om jag ställer frågan så här då. Finns det någon, förutom då Olof Palme, som har köpt tjänster av Doris Hopp i den här bordellaffären 1970 till 76? Geijer var ju en utav dem. Ja. Som jag nämnde förut så var det ju en annan grupp krimmare som spanade på en annan grupp prostituerade tjejer. De hade dock ingen så kallad bordellmamma, utan var och en sökte och fick sina kunder själva. Jag har för mig att den spaningen utgick ifrån att man spanade på någon som heter Bade. Bade. Vad ja. Vad är det för någonting? Det är för lång tid som har gått. Jag har lagt alltihopa bakom mig. Om jag säger så, där finns ju stora, vad ska jag säga, höga företagsledare som också köpte tjänster. Jag sitter på lite andra uppgifter också. Höga företrädare från storbolagen i Sverige som också köpte tjänster av Doris Hopp. Stämmer det på din lista som du har då gömt utomlands? Ja, det stämmer bra. Finns det risk för att de, eftersom det fanns andra säkerhetstjänster som hade flickor som Doris Hopp anställde för prostitution. Har du hört talas om att, förutom Geijer då, att det fanns klara säkerhetsrisker med även företagsledarna, att de eventuellt skulle kunna bli, så att säga, anstrukna av KGB och tvingades agera enligt KGBs direktiv för att de hade foto på prostituerade tillsammans med höga företagsledare och även höga politiker? Jag tror inte att varken Doris Hopp eller någon av hennes tjejer vid något enda tillfälle insåg det olämpliga i att vara, ska vi kalla henne för, hålldam åt en hög företagsledare. Den tanken föll de nog aldrig in. Det var ju inte förbjudet. Hur var det egentligen med prostitution på 1970 till 76? Fanns det någonting överhuvudtaget som var tillåtet att köpa? I Sverige var ju allting tillåtet när det gällde prostitution på den tiden. Du fick ha hur många kunder du ville. Du fick ha vilket jobb du ville. Det var inte förbjudet att ha ett par tjejer som man betalade för sina tjänster en eller ett par gånger i månaden.
Men det var klart olämpligt om man är hög politisk företrädare eller hög företagsledare, för då finns det en risk att man kan Det är bli... absolut. Ta exempelvis då den här översten som inte bara var överst utan även vid vissa tidpunkter sekundchef på K1, alltså kavalleriregementet i Stockholm. Nu var ju då liksom nu kavalleriet under återtåg. Men det är väl ändå olämpligt att ha en svensk överste som chef för en hel armé. Och samtidigt så är han chef hos, eller är han kund hos Doris Hopp och hennes kunder. Ja, det är klart olämpligt rent säkerhetsmässigt, ur rikets säkerhet, om höga företrädare för militären och även inom politiken. Om man säger så att om det är någon som sitter på foto från till exempel från den sovjetiska sidan, då är det väl ganska lätt, mycket, mycket lätt att kanske kräva motprestationer för att inte lämna ut foto på de här akterna som då politikern eller den höga företagsledaren har varit delaktig i. Kan man säga det så? Jag anser att man löper en risk att så kan det bli. Att utsätta sig själv för en fara som är onödig. Jag Nu pratade ska inte en jag gång vara med... någon moralens man här, men var och en får bedöma om de tycker att det är lämpligt eller inte. Å andra sidan sett så, om man då är hög företrädare för politiken eller inom företagsvärlden, så kanske man borde inse att man ska nog inte hålla på med sådant, med tanke på att företagaren eller de som är i höga positioner inom företagsleden eller inom politiken faktiskt kan bli pressad att lämna ut saker och ting som inte borde lämnas ut. Och då får man någon form av spionaffär. Jo, men det krävs ju att man tänker ett varv extra. Och det var väl kanske inte säkert att alla dessa tjejer tänkte ens ett halvt varv extra, utan de såg bara snabba pengar. Men det måste även ha gällt männen som köpte tjänsterna. Det måste ha gett. Det måste även ha gällt männen som köpte tjänsterna. De måste ju ha agerat väldigt olämpligt. Ja, det är framförallt de som har agerat olämpligt. Mycket olämpligt kanske. Om jag säger så att du inom militären så hittade ni en överste som köpte tjänster. Hittar ni några andra poliser som köpte tjänster av Doris Hopp? Nej, faktiskt inte. Men det beror möjligtvis på att det spred sig utanför vårt tjänsterum vad vi höll på med, så att man passade sig. Ni Jag hade ju vet en inte det. åklagare som ni hittade som köpte tjänster av de här prostituerade via Doris Hopps Ja, bordellfirma. det hade vi. Mer än en åklagare. Och någon rådman ifrån tingsrätten fanns också med. Borde inte de som sitter i sådana positioner förstå att det kan gå hur galet som helst ifall de blir avslöjade? Jo, naturligtvis, men då får vi komma ihåg den gamla sanningen. Som vi kanske inte ska sända, men när kuken står är halva förståndet borta. Det räcker nog inte bara med halva förståndet, utan nästan hela är borta. Fanns det några frimurare med som kunder till Doris Hopp? Några vad? Frimurare som tillhör Ordenssällskapet?
Jo, men det gjorde de, men jag kommer inte ihåg nu. Finns de med på den listan du har utomlands? Ja, det gör de alldeles säkert. Jag måste försöka få hem den där apparaten. Om jag säger så att om polisen vill komma i kontakt med dig idag för att få veta mer om den listan, kan de ta kontakt med dig? Ja, det är inte förbjudet att ta kontakt, men jag är däremot inte alls säker på att jag vill prata med vederbörande. Vad kommer du göra med den listan som du har? Vad är syftet med listan? Är detta för att säkerställa att ingen gör dig något illa, eller? Nej, idag har de ju spelat ut sin roll. När vi hade fått snurr på det hela så att de första två bandspelarna låg uppe på vinden och snurrade in hennes telefonsamtal, så tyckte vi att vi var tvungna att gå och tala om för Curre Nyblom, intendent och chef för centrala spaningsroteln, vad vi höll på med. Och som den han var så sa han, vad håller ni på med era jävla idioter? Det är väl något dumt naturligtvis eftersom ni kommer här och ska berätta någonting. Så vi berättade vad vi höll på med. Och ni är ta mig fan inte kloka, sa han. Och det sa han alltså ordagrant, ni är ta mig fan inte kloka. Men har ni nu fått fart på det hela så låt det fortgå. Så att vi får hela skiten. Och jag lovar, vad nu det kan ha för betydelse, men jag lovar att om det går åt helsike så ska jag gå upp i departementet och försvara er. Och det hade han definitivt gjort. Den gången hade nog även Curre Nyblom varit för lite, det är jag rädd för, men han hade säkert försökt. Om jag säger så, förr i tiden var en polisman en bättre polisman förr än vad de är idag, mer rakryggad. Nej, det har nog varit samma skit hela tiden. Kände du någonstans att på den tiden att ni skulle kunna bli politiskt utsatta för att inte titta på vissa saker? Om nu någon hade kommit till er och sagt ni får inte titta på den här affären till exempel. Har ni någon gång blivit så att säga tillrättavisade att inte få lov att titta på vissa saker för att det är politiskt känsligt? Nej, faktiskt inte. Och hade det nu så varit så hade vi tagit personen i fråga i örat och lett in honom till Curre Nyblom, intendenten. Sagt, berätta vad du har berättat för mig. Och därifrån hade han inte kommit levande om han inte hade lovat bot och bättring. Alltså att låta bli att forska i det här. Vad är syftet nu med den lista du sitter på? Vad har du tänkt att göra med listan som du har utomlands med alla de här namnen som ni har avlyssnat, som ni Nej, det har? var bara det att jag hade listan här i Stockholm. Och en person som var inblandad i det här har bosatt sig utomlands. Och vid ett tillfälle ville han lyssna både på banden och läsa den lista vi hade fått utskriven åt oss av tjejerna. Jag känner mig helt offside, sa han. Kan du skicka ner det? Så det gjorde jag. Men det hade inget att göra med att jag skulle köpa mig själv fri på något sätt. Jag tänker på de här flickorna som inte var speciellt gamla som råkade hamna i Doris Hopps affärsverksamhet. Tjejer som var mindre än 15 år gamla. Namnen behöver jag inte nämna här, men jag kan berätta för dig, Erik, att jag har skickat iväg ett brev till en av de här damerna som då var väldigt liten på den tiden för att se om jag skulle kunna få en intervju med henne för att berätta om vissa politiker som hon då har fått ta emot som kunder. För jag har ju sett en del ute på nätet i olika tidningar som då vissa har uttalat sig. Och det är fruktansvärda grejer.
Så vi får se om jag kan få tag i någon av de här som var med på den tiden. Och se om de kan peka ut vilka politiker de har haft som kunder. Det kan bli väldigt farligt för vissa misstänker jag. Och kanske inte så bra för de här människorna. Och det kan i och för sig drabba deras släktingar också med tanke på om det dyker upp saker och ting som inte är speciellt trevligt. Den ena av små tjejerna har god backning bakåt. Hennes pappa är polis. Så jag tror inte hon behöver vara rädd för någonting. Ja, vi kan ju hoppas att de här tjejerna som då inte var så gamla, varför fick de inte lov att få berätta ännu mer i rätten mot Doris Hopp? För jag vet ju att det fanns en advokat som såg till så att Doris Hopp inte överklagade till hovrätten. Det straff hon hade fått. Det var väl herr Silbersky. Leif Silbersky var ju inblandad, det vet jag. I Jo, han var väl Doris. hennes försvarare från Ja, början. absolut. För det skulle Han kanske bli väldigt känsligt. förstod nog vikten av att inte överklaga. För Det kunde Doris bli hade värre, men kanske. det kunde bli väldigt mycket värre också. Om de här tjejerna som inte var så gamla, om de hade fått lov att ställa Doris Hopp mot väggen, hade det inte då också kommit fram vilka politiker som hade utnyttjat de här? Det som aldrig fick komma fram i media. Jo, förmodligen, men till vilken trovärdighet? De var väldigt unga och de har ju velat lite fram och tillbaka. Men tänk om de hade kunnat peka ut höga politiker. Det hade ju liksom slagit sönder hela förtroendet för den politiska funktionen. Ja, det är riktigt. Nu tror inte jag att de med 100% säkerhet kan peka ut någon som varande deras kunder. Den hon eller de pekar ut är nog i så fall bara en utav gubbarna i mängden, med betoning på gubbarna. Finns de med på dina avlyssningar, de här samtalen med de här små? Med Doris Hopp, att man har beställt Det deras vet jag inte. tjänster? Jag tror att det finns, men jag vet inte. De här banden har du utomlands, så det skulle ju kunna bli ett politiskt, vad ska man kalla det? En politisk krasch. För många utav de som lever idag misstänker jag som finns med på de här banden, eller? Kandiderar du också på eget rum på psyket med bortkastad nyckel, eller vad håller du på med? Precis ja. Det här med bortkastad nyckel på psyket, vi pratade om det där förra gången. Hur mycket allvar ligger det i det? Eller var det bara ett skämt inom polisen att om man grävde för mycket i till exempel bordellaffären så skulle man hamna på psyket med bortkastad nyckel. Var det bara ett skämt eller? Det var framför allt ett skämt, men med en allvarlig baksida. På Det är vilket nog sätt? ingen tvekan om att det är en bekväm gå för många politiker att kunna låsa in någon. Så är han borta. Hur menar du nu? Vi har ett fall med en person som sitter på sitt 25-26 år på fängelset i Gävle. Det har inte med prostitution eller bordellverksamhet eller någonting sånt att göra. Utan han åkte upp till Gävle och spöade upp, om det var en eller två personer. Han borde ha varit släppt ifrån fängelset för länge, länge, länge sedan. Nu råkade det bara vara så att den här personen som
Han spöade upp, hade sällskap med hans dotter. Han är alltså hög socialdemokratisk politiker. Och han har kunnat påverka så till den milda grad att Leffe, han heter faktiskt Leffe, den för brott misstänkte, fortfarande efter 26-27 år sitter i fängelse. Han är den person som någonsin har suttit allra längst i fängelse i Sverige. Politiker har en väldig makt om de slår sig samman och verkligen vill få tyst på någon. Fråga mig, jag vet. Vad har du sett för någonting under din tid? Har människor blivit inlåsta för att vissa politiker har haft synpunkter på att vissa inte ska vara i frihet? Jag har väl inte varit noggrann nog att lyssna mig till saker och ting, utan jag har sprungit min väg i alla ärenden. Fort ska det gå. Jag har inte grävt ner mig i skiten som jag kanske borde ha gjort många gånger. Du har ju haft Leif GW Persson sittandes i din polisbil, alltså när ni har kört runt i stan. Leif GW borde ju ha samma information och egentligen samma information som du har på dina listor och även det som är avlyssnat. Stämmer det? Absolut. Han går ut Han och tog talar om aldrig att hem vissa några politiker. listor eller några band, men han fick veta allt vad tjejerna hade fått fram. Vi berättade allt för honom. Det var de order som det också var givna ifrån Curre Nyblom. Ta Leffe med er, han håller på med en utredning åt Mats Hulth i Stadshuset. Så han bör få veta vad ni gör, för han ska skriva någonting om det. Så att vår målsättning med Leffe Persson var att han skulle få sitta med i radiobilen och han skulle få veta allt vad vi gjorde. Och det fick han också. Och det tog han tacksamt emot. Artigt och trevligt. Leffe Persson är ingen dum person, en snäll kille. Du känner honom rätt bra, eller kände honom rätt bra? Jag påstår att jag känner honom väldigt bra. Känner. Ja, kände då. Om du går ut med den listan du har utomlands, skulle den kunna göra någon onytta för vissa människor idag? Eller är det bara av historiskt intresse? Nej, då måste vi ändå säga att det är av historiskt intresse, ingenting annat. Att sånt har fått förekomma i Sverige i modern tid. Hade den listan kunnat svärta ner Socialdemokraterna idag till exempel? Ja, sådana listor, sådana band är naturligtvis aldrig bra om de presenteras omedelbart i början av en valrörelse. Som 2000. Vi har ju haft val nu och så det är 3 år till nästa val. Man ska ju också ha någon som pratar för de här banden, de här listorna. Att det här upplevde vi när vi gjorde det här. Finns den personen och de banden och listorna så går det naturligtvis att göra något kuppartat med dem. Det är ingen tvekan om det. Hur många människor sitter på samma listor som du sitter på just nu? En. En. Det är inte så att jag har spridit dem för vinden, absolut inte. Det är bara en person som jag litar 100% på. Om det hade kommit ut till media, den här listan. Hur menar du att det skulle kunna påverka en valrörelse? Vi har ju ett parti som heter Socialdemokraterna som väl gärna vill kalla sig för samhällsbärande parti.
Vilket de kanske är. Men För jag vet att Leif GW Persson hade ju en bok som hette en sån som Samhällsspärrarna Peter också. Bratt i Dagens Nyheter skulle säkert kunna göra något roligt utav det hela. Det är jag helt övertygad om. Robert Aschberg skulle kunna göra något väldigt roligt utav dem. Det är ingen tvekan om det. Något väldigt roligt som vore till nackdel för det partiet som de pekade ut. Leif GW Persson har gjort en bok som heter Samhällsbärarna. Vi pratade ju lite grann om den boken innan den här intervjun. Du berättade ju lite grann om boken Samhällsbärarna med Leif GW Persson. Ja, han har gjort många böcker. Det där är bara en utav dem. Menar du på att där fanns ju ett köp av en Magnum 357 i den boken Samhällsbärarna utav Leif GW. Finns det någon sanning bakom det här eller är det bara fiction? Hur menar du då? Där var någon som i boken som hade betalt för lite extra bagage i den här boken Ja, det var Samhällsbärarna. alltså den person som boken handlar om. Det är en romanfigur helt enkelt. Som åker till USA för att nu har han äntligen fått råd att åka dit och se de här platserna som han har sett på film och läst om i böcker när han var barn. Och vi får inte glömma att Leffe Persson kunde läsa när han var 5-6 år. Så han satt mitt i biosalongen och läste textraden för alla sina kompisar som satt runt omkring. Förmodligen fanns det en och annan äldre person som också lyssnade på honom och det blev att läsa textraden. Så han var intelligent redan från tidig ålder, Leif GW Persson. Man ska inte prata intelligens och Leffe Persson på samma dag för det. Han är kolossalt intelligent. Sitter, tror du, Leif GW Persson på hela sanningen också när det gäller bordellaffären, det som inte har framkommit? Har han skyddat någon politiker eller företagsledare, Leif GW Persson? Leif GW Persson har definitivt hela affären i sin hand om han så vill. Men nu är det ju så att hans kära socialdemokratiska parti kommer ju i kläm om han börjar på berätta, så det gör han ju naturligtvis inte. Så Leif Han GW skriver Persson. själv i någon av sina böcker att partiet går i alla lägen före den enskilda människan. Det låter ju märkligt. Och det är vad han skriver, då får han väl stå för det. Och det gör han säkert. Ska Ha, man få ha. någon liten hum om vem det är för person är, så ska man kanske börja med att läsa hans egen bok, Gustav Skrabb, som handlar om honom själv. Och sen kan man kanske läsa en annan författare. Han är egentligen inte författare, men han skriver böcker. Han är egentligen om han är överste eller inte. Jo, han är väl överste. Idag sitter han och flyger SAS-plan till och från utlandet. Det sägs att han fick kicken ifrån flyget när det framkom att han hade flugit
en snabb kärra under Ölandsbron. Oj. Och då säger många säger att han kan knappast ha gjort det, eller så har han gjort det och inte jobbat på SAS, för de skulle inte våga ha en sån kuliss vid spakarna. Jag kommer ihåg en kille vi hade på F10 i Ängelholm. Han körde bara några meter ovanför flygledartornet, satte på efterbrännkammaren så det bara small i hela byggnaden. Ja. Jag tror han också fick göra något annat efter just den händelsen. Jag tror det. Det här var 1980. Det var ju så att den här killen, han heter Anders Hallaj. Jalaj. Hallaj. Hallaj, okej. Han kom till Sverige från öststaterna med sina föräldrar när han var helt ung. Växte upp i Sverige. Blev antagen till attackdykarna i Vaxholm när han skulle göra lumpen. Och där gjorde han på ett tidigt stadium så väl ifrån sig att det skickades dit en delegation som under lite märkliga former plockade bort honom från utbildningen och sa att du klarar inte av det här, du får försvinna härifrån, vi vill inte ha med dig att göra. Men det var bara en maskhållning inför hans kamrater och andra befäl på KA4 i Vaxholm. I själva verket så togs han om hand och fick en utbildning till fältflygare. Det var alltså under den utbildningen som han lärde ha flugit en snabb kärra under Ölandsbron. Jag har pratat med fältflygare om det och de säger att nej, nej, nej. SAS skulle aldrig våga anställa en sån person. Han kan ha flugit, ja, men han är inte anställd på SAS, säger de. De som borde veta, det är alltså hans före detta officerskamrater. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om Olof Palme. Har du någonstans hört att han skulle kunna vara en rysk spion? Ja, faktiskt. På många olika håll och kanter har jag fått det kastat emot mig att Palme är ju rysk spion. Och vissa inträffade saker har väl givit stöd åt den uppfattningen. Palme var utan tvekan en säkerhetsrisk. Han gick ryssen till handa. Om du vill gräva ner dig lite grann i det där så ska du läsa Hans, vad heter han? Heter Olof Fronstedts böcker. Spionjägaren 1 och Spionjägaren 2. Jag har de böckerna. Ja, då vet du ungefär vad det står där. Men har det snackats i polisleden om att Olof Palme var en person som gick andras ärenden än svenska ärenden? Det har i så fall inte nått mina öron. Och du vill inte kommentera heller om Olof Palme fanns med på de här avlyssnade banden. Men du har ju hört Doris Hopp och beställningar av prostituerade till Olof Palme, eller? Ja. Och det finns med på de här banden som du har Ja, det utomlands. gör det. Ja, det gör det. När det gäller Lisbeth Palme då? Jag tänkte på, fick hon någon information om att hennes man köpte den här typen av tjänster? Vet du någonting om det? Det har jag ingen aning om. Vi försökte hålla det här så hemligt det någonsin gick. Vi tyckte inte att vi hade mandat att slå sönder en massa i övrigt lyckliga äktenskap. Det var inte vårt jobb. Det fick andra hålla på med i så fall. Den bordellbiten, prostitutionsbiten. Det var vad vi var intresserade av, ingenting annat.
Så om det är någon som ber dig plocka fram de här banden som är från rättsvårdande myndigheter, polisen till exempel, då finns de banden och du kan spela upp dem helt enkelt. Ja, det tar väl några dagar eller kanske veckor för mig att få fram dem, men de finns i utlandet. Det är ju inte speciellt smickrande att vara statsminister och eller annan typ av minister och sitta och ringa och beställa prostituerade. Nej, nu är det att märka att ofta så var det ju andra som ringde till henne och beställde för någon annans räkning. Vi hade exempelvis en kille som bodde på Lidingö, som ringde och beställde åt andra personer. Han hade dessutom två av de prostituerade tjejerna boende i sin villa på Lidingö. De bodde i suterrängvåningen. Han och hans hustru bodde lite flottare längre upp i huset. Då kom vi helt plötsligt in på kungahuset. Hans hustru, den Lidingöbos hustru, var åtminstone på den tiden drottning Silvias sekreterare, eller vad den nu kallas, jag vet inte. Och detta finns också med på de här banden. Det finns också med på den här banden, ja. Inte speciellt smickrande, måste jag säga. Nej, det tyckte väl inte vi heller, men det var som det var med det. Menar du på att alla i stort sett högre samhällsklasser var kunder till Doris Hopp och hennes bordellverksamhet 1970 till 1976? Fanns Nej, alla med liksom? kanske inte alla, men många högre tjänstemän i staten. Högre tjänsteman i den privata sektorn fanns som hennes kunder. Tror du att det är likadant idag? Ja, det är jag övertygad om. Och det är ju farligt egentligen att finnas med i den prostitutionsverksamheten när man inte vet om till exempel utländska säkerhetstjänster kanske har engagerat de här flickorna för arbete mot svenska företagsledare som företagsspionage. Eller för att kunna kräva tjänster från politiker. Den israeliska säkerhetstjänsten var väl i så fall inte särskilt inblandad. Men däremot så, precis som i Olof Lundsens böcker, så kommer vi gärna in på den polska armén och dess företrädare. Det vimlade ju av polska killar och framförallt prostituerade polska tjejer i Stockholm på den tiden. Många av killarna hade ett förflutet som högofficerare i polska armén. Tjejerna jobbade ofta på sexorama eller Chat Noir. Men det fanns en kille till, eller en kille som man spanade på också, hette Bade.
de pappren bör finnas på kriminalpolisens register i källarvåningen. Finns det några bilder på kända politiker som han har lämnat in till Säpo eller liknande? Finns det bilder på sexköparna med Det de har här? inte jag en aning om. Jag jobbade aldrig på Säpo. Så har det funnits så har jag inte ens fått veta det. Ja, kanske någon hade tagit mig in i ett enskilt rum och berättat att lägg av med det där, för det där håller vi på med. Jag tänkte på Lisbeth Palme. Nu går vi några år framåt i tiden. Hon kanske har fått reda på någonstans att sin man Olof då har kanske köpt tjänster av Doris Hopp och kanske av någon annan lite senare också. Vad jag vet är ju att ett par gånger har ju Lisbeth Palme försökt att skilja sig från sin Olof. Där finns två officiella försök och sen finns Det det är två mer än stycken. jag vet, men det är väl inte omöjligt. Enligt helt obekräftade uppgifter så lär Olof Palme ha varit svår på tjejer. Och allt går ju inte att döja för en äkta make, maka. Om jag säger som så då, har du hört någonting om till exempel Hans Holmér, om han blev styrd av Lisbeth Palme under utredningen kring makens frånfälle? Nej, jag har inte hört någonting där. Ja, för jag vet bara att någon har sagt att hon styrde Hans Holmér som en lydig dräng. Det är någonting som har kommit in här i papperna. Vem gjorde det? Lisbeth Palme. Det var kanske lite överdrivet, men det är ingen tvekan om att Tok gjorde som Tok sa. Och ville hon med hänvisning till att du måste göra det här för annars så skadar du partiet, så gjorde förmodligen Holmér det. Vi ska säga här, har du någon kännedom om svensk polis är korrumperad eller om den är fri från korruption på din tid och på vår tid? Då måste jag tro väldigt mycket. Då tror jag att alla polismän i hela världen, eller alla poliskårer, så finns det någon som är lite korrumperad. Det ligger i sakens natur att man kan köpa sig lite extra tjänster om man känner en polis väldigt bra. Att det ska vara så i Sverige och Stockholm, det vet jag inte. Nej, för nästa tanke, Erik, är ju om svenska politiker kan sätta press på poliser och åklagare att inte utreda brott till exempel, som kan vara känsligt för politiker. Ja, det har Hans Holmér gjort med mig och mina sidokamrater. Vid ett par olika tillfällen så har han sagt skit i det där. Det finns viktigare saker. Så det förekommer. Nu var det bara en liten sprithistoria uppe i Roslagen. Det första gången han blandade sig i. Jag tänkte på, jag har fått en fråga här också.
Vet Erik Norell något om att det förekom bordellverksamhet på Saltsjöbadens hotell? Och varför Katrin da Costa har mördats? Det är två stora frågor. Vet ingenting om någon där, absolut ingenting. Men det skulle vara väldigt intressant att veta varför La Costa togs av daga. En del har ju påstått att hon hade politiker som kunder, Katrin da Costa. Jag vet ingenting där. Det finns en man som heter Roland Haraldsson som du pratade om i förra programmet. Det är Roland Haraldsson. Just det, Roland Haraldsson. Det namnet känner du igen. Oh ja, mycket väl. Han avled vid Lucia 1990, endast 52 år gammal. Var det en kollega till dig? Ja, vi kom hemifrån FN-tjänst i Gaza. Mönstrade av som man gör ifrån lumpen. Och jag hade redan sökt och blivit antagen till polisen så det var klart för min del. Han visste nog inte riktigt vad han skulle göra. Man sa jag ska söka till flyget, sa han, och bli fältflygare. Där var han bara en månad, så kom han och berättade att nej, det var ingenting för mig, jag skiter i det där, sa han. Hur är det med polisen, kan det vara något att gå på? Jag försöker, sa jag, det kostar inget mer att försöka, du får fullt betalt från första dagen. Så han sökte till polisen och kom in. Han gick och patrullerade, fotpatrullerade på Östermalms gator. Och kontakten blev allt sämre. Det blir ju så med ungdomsvännerna, var och en har sitt att stå i. Jag hade mitt, han hade sitt. Och så någon gång 92 kanske det var. Ja, någonstans där. Jag hade skilt mig och sitter på en lunchrestaurang vid Gullmarsplan tillsammans med en häxa. Och vi ska käka lunch. Helt plötsligt så böjer hon sig fram och säger, det står en man i dörren och stirrar på din rygg. Jaha, och så jag låter honom stirra då. Det gick några sekunder så böjer hon sig fram igen och säger, han kommer häråt. Ja, då hälsar vi väl honom välkommen. Och så kommer han häråt och lägger en tung hand på min vänstra axel samtidigt som han böjer sig. Så att jag ska kunna se honom och då känner jag igen honom omedelbart. En före detta skolkamrat från den tiden jag gick på folkhögskola. Artiges fraser ut, växlade sig. Sen säger han bara, apropå ingenting, vet du att Roland är död? Nej, så hur ska jag kunna veta det? Varför är han död förresten? Ja, det är en bra fråga, sa han. Det vet vi inte, men man påstår ifrån våra chefers sida att han sköt sig själv på sitt tjänsterum med tjänstevapnet på Lucianatten i fjol. Och det tror ni inte på? Nej, det tror vi inte på, sa han. Men vad vi vet är att Harald är död. Det måste vi tro på. Vet du någonting mer? Nej, jag vet absolut ingenting. Jag har inte haft kontakt med honom på flera månader. Och de hade då alla som jobbade i den korridoren hade hört skotten. Det smäller ordentligt inne på Krim när man avlossade en revolver där inne. Jag har gjort det så jag vet. Det blir väldigt ekande. Så folk kom rusande från alla håll och ville gå in och då står redan cheferna framför dörren med händerna i kors framför ansiktet säger, gå härifrån, ni får inte komma in i alla fall. Haraldsson har skjutit sig med sitt tjänstevapen. Men ni får inte komma in och titta. Varför inte då? En fråga som jag ställer mig naturligtvis. Det kunde naturligtvis vara så att Harald hade börjat tvivla på sin tystnad när det gällde Palmemordet.
och yppat någonting till fel person. Mördaren i så fall. Jag skiter i det här, jag ska gå ut och berätta vad som har hänt. Det skulle innebära att i det här fallet så var mördaren kvar på Haraldssons rum den här Lucia-morgonen. När alla kom fram ur husen och ville veta vad som har hänt. Det är min omedelbara reaktion. Om det ligger någonting i den eller om det är bara blaj, det vet jag inte. Luciamorgonen 1990. Förlåt? Luciamorgonen 1990. År 1990. Ja. Var det 90 eller 91, det kommer jag inte ihåg. Vet du någonting om ryska ambassaden, om de har haft några kopplingar till Doris Hopp? Kliar i ett öga, det är därför han sitter så här. Nej, det vet jag inte. Jag vet bara att när vi höll på med Doris Hopp hade sin verksamhet förlagd till bostaden som låg på Birger Jarlsgatan 105. Så där gick vi glada i hågen och visslade gatan fram och så gick vi in i porten och åkte upp till vinden och fixade lite grann med bandspelarna så att det skulle fungera. Så gick vi hem igen. Och nästan varje dag när vi gick dit eller när vi gick därifrån så mötte vi Säpo-personal. Och Nisse som hade betydligt fler år i kåren än jag kände igen många av dessa för mig helt okända män. Så nu kommer en Säpo-kille igen. Så att vi frågade vid något tillfälle rent ut någon om de höll på med samma som vi. Ja, det gör vi. Så var lite försiktiga så ni inte förstör för oss. Så man kan ju mycket väl tänka sig att någon av ambassaderna var kunder hos hennes tjejer. Det var ju vackra damer hon erbjöd. Och det var ju bara till män med en tjock plånbok. Eller politiska intressen. Förlåt? Eller med politiska intressen som man kanske skulle kunna utnyttja vid ett Ja. senare tillfälle. Ja, förmodligen ja. Och få dem kanske KGB-anstrukna till exempel, eller via Stasi och deras organisationer. Eller den polska sidan. Det var ju så att på den här tiden var Polen och Ryssland väldigt nära kopplade till varandra. Inte minst genom dessa lastbilar som åkte fram och tillbaka längs den svenska kusten. Jag tänkte, Geijer, hur pass ofta var han kund hos Doris Hopp? Ett Den par gamla gånger just. i månaden skulle jag vilja påstå. Och du hade koll på allt det, alla hans. Det vet jag inte om jag hade koll på precis allt, men vi hade koll på så mycket som vi ansåg oss behöva ha koll på. Han var justitieminister. Ja, han var min högste chef. Du hade koll på din högste chef som kund till en bordellverksamhet. Ja, mäktigt Hur nog. kändes det? Kändes överhuvudtaget inte. Jag var ung på den tiden och tog livet med en klackspark. Och det som jag sa, det var inte förbjudet på den tiden att omge sig med prostituerade kvinnor. Så varför skulle inte han få göra det om det inte inkräktade på hans jobb som justitieminister? Vilket det naturligtvis snabbt hade kunnat göra. Det var definitivt en klart olämplig åtgärd han vidtog där.
Vet du om han hade några KGB, att han blev anstruken av KGB med tanke på hans position? Ja, Nej, ja. nej. Där fanns en tjej som hette Hinsehäxan. Vad vet du om henne och Lennart Geijer? Ja, allting är hörsägen. Jag har inte sett det själv, men enligt hörsägen så gick hon som barn i huset hos honom på departementet. Samtidigt som hon ju bodde ihop med och förlovad med en knarkhandlare. Sen om han drog eller försökte dra några växlar på det vet jag inte. Och det finns inget inspelat där i alla fall. Nej. Vi ska byta ämne. Vi ska prata om Tommy Lindström. Han har ju tidigare varit en hög polischef. Och du kanske inte har träffat honom sådär ofta. Vad är din uppfattning om den gamla polischefen Tommy Lindström? Jag har ingen aning eftersom jag aldrig ens har bytt två ord med honom. Men genom mina sidokollegor så vet jag att han har varit väldigt omtyckt i sin roll som chef för olika spaningsuppslag som han har haft. Han tog besvärliga beslut och han höll fast vid dem. En reko kille helt enkelt. Väldigt reko. Han fick väl lite dåligt rykte i korridoren när han som mest höll på att återta stulen konst från busar och ge tillbaka till den rättmätige ägaren mot någon liten hittepeng. Det var väl kanske inte riktigt så lagen var menad att vara, men nu blev den så. Men Men alltså Tommy Lindström var en bra kille helt enkelt, en bra polischef. jag tror han var en väldigt bra kille. Det är många frågor som kommer om Olof Palme, om han har haft olika läggningar etc. Vet vi någonting om detta? Om man har haft. Om Olof Palme har haft olika läggningar på olika håll och kanter? Det har jag ingen aning om. Hasse Holmér hade väl olika läggningar med tanke på hans samröre med Ebbe Carlsson. Jag tror inte att Palme var någon av Ebbes mest förtrogna. Erik, det har varit en lång intervju idag. Jättelång. Jag tror säkert att du är lite hungrig, om jag misstänker det rätt. Att vadå? Det har Det varit var en inte. lång intervju idag, Erik. Ja, det är inga problem. Det är inga Jag problem. sitter ändå bara stilla på det här sättet. Ja, det var. Jag tänkte höra med dig, om det kommer ännu fler tittarfrågor efter det här programmet. Skulle du kunna ha tid att besvara de frågorna som kommer upp? Alldeles säkert. Jag menar, jag sitter bara stilla här och tittar på fyra väggar. Ja, men det är jättetråkigt ju. Vi ska gärna göra det. Du befinner dig idag på en inrättning för Det kallas för pensionärer. Katarinagården. Ah, Det finns okej. runt om i hela stan. Och det är alltså ett äldreboende med viss passning för de som inte klarar sig själva längre. Vi får mat, husrum. Och vi får medicinsk omvårdnad. Vi behöver inte göra någonting annat än vi behöver inte ens gå till matbordet utan de kommer in på rummet med en rullstol och säger ska vi gå och käka nu? Då säger man bara ja tack så tar de med en till matbordet och käkar. Det var. Att man som åldring kunde ha det så in i helvete bra som jag har det i Sverige, det kunde jag inte tänka mig, men så bra har jag det faktiskt.
Underbart att höra att det går så bra. Och framförallt så är det ju tryggt för mina barn att de inte behöver bry sig om vad pappa håller på med eller inte håller Det är viktigt. Det är viktigt. på Har med. du... Har... Jag ska försöka plugga lite grann i höst. Varför ska jag låta hjärnan gro igen precis som kroppen har gjort? Det finns väl ingen anledning. Har du tänkt någon gång att någon skulle kunna intervjua dig för att du skulle kunna beskriva din gärning som polisman, att skriva en bok om hela ditt liv? Ja, jag har tänkt på det ibland. Det skulle kanske, för vissa skulle det kanske bli en kul bok, för andra skulle det bli en väldigt tråkig bok. Men där har vi någonting att tänka på inför framtiden. Jag menar, att börja med den lille lintotten från mitten på Hälsingland. De åker till Stockholm och handlar i hetluften så det bara brakar om det. Det borde kittla en del läsare. Det tror jag definitivt. Får jag lov att tacka dig idag då, Erik, och så hör jag av mig så fort det kommer nya tittarfrågor här. Ja, du är så välkommen för att höra av dig. Jag har ju inte det för Perssons pengar så jag kan ju inte göra som han har gjort. Han fick frågan en gång vad han skulle göra med alla sina pengar. Ja, det är bra att ha dem dra åt helvete pengar, så sa han, vad han riktigt menade med det. Men han menade väl att hade man så mycket pengar så kunde man med vem som helst dra åt helvete. Det kan Utan stämma. det är någonting mer. Och det har han väl gjort. Ja, är man rik så är livet mycket lättare. Man kan göra precis som man vill. Ja, nu tror jag ju att det var nog väldigt nödvändigt att Palme blev struken ur våra rullor. Och ingen visste det bättre än Leffe Persson. Så var och en av oss som bor kvar i det här landet borde egentligen inte skälla på honom utan ta honom i hand, buga och säga tack så mycket Leffe. Det är vad jag tror. Det får bli de sista orden idag, Erik, så att jag får återkomma till dig så fort vi har Du är välkommen massor att med nya återkomma. tittarfrågor. Jag ska försöka ta reda på lite mer var de där banden och utskrifterna finns. Jag vet var de finns, men jag måste ju koppla upp mig till utlandet för att få veta det. Det ska bli spännande. Det tycker faktiskt jag också. Då kör vi därifrån nästa gång. Ha det gott så Ja, men länge det då. gör vi. Okej. Ciao. Tack, Tack ska ni hej då. ha. Ha det så Tack. bra.